Hej allihopa! Då ska vi ta och kika lite på de här dojorna. Det är ett par Salomon XR Mission CS. En sko som man kan använda för löpning både inne i stan och lite enklare stigar. Den är utformad för den här givna terränglöparen med höga ambitioner, och som ni alla vet så har ju Salomon ett ganska brett sortiment när det gäller skor för trail, olika typer av traillöpning, även tävlingsvarianter och sådana med lite grövre sulor och så vidare. Just den här varianten har ett membran med Salomons sina Klima Shield-variant som håller vät och så vidare borta. Står ju här också lite fint Klima Shield. På framsidan så ser ni att den är extra förstärkt. Lite bättre tålstötar och ojämnheter och sånt där. Så att det inte går sönder lika lätt som med vanliga löparskor till exempel, som har bara en ventilerad mesh på ovansidan. På insidan har vi den klassiska Ortholite innersulan. Det är en kombinerad Ortholite skum och EVA. Gör att stödet i skum blir riktigt bra, samtidigt som andningsförmågan ger en behaglig känsla om man svettas mycket och även om det är varmt då i skum. EVA förstärkt det här partiet också. Det är extra stabiliserat här så att foten sitter som gjuten. Och som du ser så har den också det här vanliga quick lace systemet som är otroligt smidigt, snabbt går det och snöra skon. Och här i fram i pläserna har en liten ficka där man kan stoppa det som blir över. Om vi tittar här på sidan av skon så har vi då lightweight muscle. Och det är en ganska trevlig mellansula som ser. Den är påminner ganska mycket om en vanlig löparsko. Och det är just det som är tanken med den här varianten, är att den är tänkt att man kan ha både inne i stan, köra asfalt, och hittar man en stig eller någon liten park så kan man köra också och få bra fäste samtidigt som man får bra dämpning. Den går ju ut lite här bak också och är som en ganska normal löparskor kan man säga, men med lite aggressivare sula, yttersula. Som ni ser här så har ni ju motsvarigheter eller liknande som Asics har med deras Guidance Line, men den är väldigt följsam, mellanstora dobbar, inte så jättehöga. Ger bra markkänsla och det är också kontagripp som ni kan se där på undersidan. Just det, tåpartiet här, det är ju TPU då, förstärkning om det är någon som undrar över det. Det som är bra med den här yttersuran är också att den inte färgar av sig. En del brukar vilja ha dem på gym eller någonting när de tränar, så att det är så det behöver man inte tänka på. Sensiflex, det var det som jag tänkte på tidigare då. Det är så att den följer fotens rörelser. Det är den varianten som ni ser där. Vad annars? Jo, jag tycker också att tåboxen, om man tittar lite på profilen på skon, så är den, eller vid tåboxen här, så är den ganska bred. Bredare än normala, än den normala passformen som man kanske upplever hos Salomon. Inte lika tight som sagt. Här har man varit generös och det finns gott om utrymme för dem som även har lite bredare fötter. Just det, mellansulan. Den tittade jag på innan och glömde säga att den är gjuten. Och det är då som sagt komprimerad EVA med varierande densitet för
bästa stöd. Sulhöjden 9 mm, 20 mm. Väger någonstans runt 350 gram i storlek 8,5. Och ja, man kan nog bara konstatera att det här är riktigt trevlig terrängsko med god andningsförmåga och ett kalasbra stöd. Så brukar ni springa till jobbet och kanske ta en liten extra sväng på lunchen eller omväg på vägen hem, så kan jag varmt rekommendera just den här varianten. En lätt, ganska lätt allround-sko som passar till det mesta helt enkelt. Och kommer en liten skvätt regn eller det är lite fuktigt på marken, så behöver man inte tänka på det, utan den fixar det också. Finns i en damversion har jag för mig att den gör. Och kommer lite i olika färger och så. Storleksmässigt så tycker jag att den är lite liten, fast den är ganska rymlig i storleken. Har man 43 så 42,5, 43 så får man nog köra på 43 och en 2/3 eller en liknande. Men prova innan ni köper, så blir det säkert bra. Tack för att ni har tittat. Ha det bra. Hej då.